Veronica Maggio och Håkan Hellström med hela huset i morgonpasset i P3. 8:08 är klockan. Vi hänger med Emma Wiklund den här morgonen. Jättetrevligt. Jättekul att få höra om allt coolt du har gjort. En cool grej som du gjorde var att du fick Jonathan Unge helt ur balans på radiogalan. Vi har ju pratat mycket om det under morgonen och nu är Jonathan med på telefon. Hej! Hallå Jonathan! Hej. Va? God morgon! Hörru hey. Du Jonathan... Va? Du la ju ut texten i radio om hur Emma Wiklund inte borde ha talat till David Druid alls. Mm. Har du ångrat dig nu? Är Emma där? Ja. Ja. Vem är det som talar? Emma, ja. Emma ja. Du behöver inte vara med i det här programmet. Men, ja, det vet alltså, du. Det finns ingen som du, tvingar dig vara med i det här programmet. Men du, Jonathan. Du behöver inte för din karriär. Ja. Jonathan, ja. Är det okej att jag pratar? Ja, absolut. Jag tittar ner med att tala. Okej. Jag vill säga, jag känner ju din mamma lite. Mamma? Ja. Nu blir han orolig. Jag tänkte jag kunde prata med henne istället för att prata okay. med dig. Är det okej? Okay? Ja. Ah, bra. För hon är ju jättekänd. Ja. Ja. Ah. Det är ju han och Jonathan obekväm. Det här känner jag igen. Men jag håller ju med om där att din alltså, du berättade ju faktiskt hur det gick till. Ja. Det var ju svårt för dig att förstå att jag och David hade haft den här helgen ute i skärgården tillsammans. Det var svårt att förstå det. Ja, det var en väldigt fin helg vi hade, jag och David. Ja. Jag märkte ju det, att ni hade jättefin kontakt. Och det var så svårt, tyckte jag, när du... Jag tänkte så här, han kanske... Varför är han så... Han kanske har druckit, tänkte jag. Ja. Nej, jo, det hade jag. Ja. Jag kände nästan att det måste ha varit någonting sånt. Men sen, däremot så håller jag med. Jag kanske var lite länge. Jag håller med om det. Och jag ber om ursäkt om jag gick för långt där. Det är så konstigt där. Ja. För mig var det ju liksom lite konstigt att vara på den här galan. Jag känner ju ingen där. Jag såg David. Och har ju då en väldigt fin relation med honom. Så att, Nej, men det är så mycket som är konstigt. Jag har en jättefin relation med David. Det är ju självklart dundligt, men vackert. Du har ett program i P4. Mm. Också konstigt, men bra. Jättekonstigt, jag håller med. Det är jättekonstigt. Det verkar ett normalt intal till... Och varför var jag där, kan man ju undra på i radiogalan. Ja, jätteunderligt. Jättekonstigt tycker jag också. Överhuvudtaget. Men Jonathan, har du ångrat dig i efterhand på något sätt? Det är själva din reaktion. Men jag sa ju att när vi var där i morgonpasset att de hade tagit i lite. Och det blev lite pinsamt när jag först skällde ut dig för att du talade med Emma. Mm. Och sen att jag tyckte att Emma blev klängig. Och att David dissade mig också. Det tyckte jag kändes... Det skulle aldrig hända. Nej, men jag kände att du skulle inte hända. Till och med i livesändning så skulle jag nog inte göra det. Nej. Vad jobbigt det skulle bli om David dissade mig nu. Men Jonathan, får jag bara fråga dig. Tror du att... Hej, det är Hanna här. Hej. Hej. Tror du att det har att göra med att vi är ju lika gamla, att du också växte upp under 90-talet då Emma var liksom en sån superstar? Ja, precis. För Emma var liksom... var inte lite under tiden med vad heter hon, den amerikanska som var så jävla stor. Men det var verkligen så här... Cindy Crawford. Hon var... Det var verkligen så här supermodel. Och att de talade ju aldrig heller. Nej, precis. Det var ett himla, tur det faktiskt att vi inte gjorde det alltid. Det här var ju innan Tyra Banks tid. Så att då hörde man ju inte. Alltså det var ju bara, det var ikoner. Ja. Det var som att en förgylld Madonna fast i baddräkt skulle faktiskt kunna tala. Nej, det är svårt. Man blir ju chockad. Ja, eller utan baddräkt också. Ja. Men Jonathan, kan du från och med nu acceptera att jag kommer samtala med Emma ifall vi träffas? Jo, men det är som väldigt mycket saker i samhället. Att saker förändras och man accepterar det. Och kanske att det känns konstigt i den. I början. För att det inte verkar liksom... Jag som en gammal stofil. Så, så måste man ju hänga med i tidens utveckling. Ja. Nej, och jag tror inte det blir någon mer radiogala för mig. Så jag hoppas inte vi ska hamna i den här jobbiga situationen. Nej. Nej. Vad skönt. Du har förstört den upplevelsen. Men gud, vad spännande att du satte fingrar på det lite grann faktiskt, Jonathan. Det här med de här modellerna. Som man såg dem i videos, man såg dem i tidningen. Men man såg aldrig liksom de... tala. Nej, det är sant. Överjordiska på något sätt. Kanske. Jag tror att de aldrig talar med David Druid. Nej. Nej.
för allt det. Nej, nej, det är, jag förstår mer och mer din chock faktiskt, ja. Nu när du liksom förklarar det på så sätt. Men vad bra att alla är nöjda och glada och känner att allting är uträtt. Ja. Jättebra. Det är en ny morgon. Ja, ja, det är det. Jag hör att du rundar av samtalet. Ny morgon, inte någon sån sista tid. Och så hälsa mamma. Det ska jag göra. Ja, det är bra. Tack för att du var med då. Tack. Hej Jonathan. Hej då. Åh oh, gud, ändå skönt att få det där klarat. Men det är lite sant faktiskt. Jag tycker han backade undan mycket. Han blev rädd. Emma var här, han kunde inte face the truth. Men jag förstår ändå varför. För att återigen, vi skojar ju mycket, men det är ju en super, liksom, en internationell stjärna och allt. Men du var ju så himla stor. Du var ju det, om man inte var med det på 90-talet. Det känns jobbigt det här, du var. Vem är jag idag då? Du är ju fortfarande gammal och över. Sjukt tråkigt att komma hit. Nej, förlåt. Det handlar inte så mycket om att den där tiden är förbi. Just den tiden som för oss alla. Där det var förgyllda madonnor på något sätt. Ja. Och Hanna, du sa att du längtade lite tillbaka till 90-talet. Stämmer det? Ja, nu när jag börjar tänka på när vi började prata om hur det var. Alltså, jag saknar lite modet. Man hade stora blommor i öronen och roliga t-shirtar. Och liksom så här, man gick på stan. Man gick på stan med sina kompisar. Roligt. Gör man inte det längre? Nej. Jo, jag går på stan, men det är inte på samma. Jag går inte med blommor i öringen. Nej, inga blommor i öringen. Inga kompisar. Jag kommer inte i några jeans längre. Det är jättesorgligt. Nej, det är inte som på 90-talet. Överhuvudtaget. Vi får prata mer om Emmas glassiga liv istället. Ja, det gör vi. Bra. Ja. Jag bildgooglar lite här.
Stars med Locked Out of Heaven i morgonpasset i P3. Du, det kommer lite frågor från våra lyssnare och glada tillrop. Någon skriver så här: rätta mig om jag har fel, men Emma är väl ändå från Huskvarna och inte från Jönköping. Om Emma är från fel sida Vättern måste jag rätta mitt skolarbete från fyran. Och det orkar man ju inte. Nej, men jag är från Huskvarna. Okay. Det är sant. Ja, bra. Men jag är ju faktiskt född i Stockholm, så jag är ju inte upp liksom, så egentligen. Vad jobbigt att han måste gå ju inte så här då. Som nej, du hade den Stockholmsdialekten. Ja, det var mitt första språk. Det var stockholmska. Hur togs det emot i Huskvarna? Sådär. Det är inte bra med barn och när det kommer någon med fel dialekt. Nej. Men hur länge bodde du i Huskvarna då? Från jag var 8 tills jag då flyttade upp till Stockholm och började modella när jag var 20. Tillräckligt länge för att bli frälst. Precis. Ja, du hann med det. Det hann jag med. Det måste man nästan när man bor i Huskvarna i Jönköping. Hur länge var du frälst? Ja, men så här från 14 till 17. Ja. Okej. Okay. Hur gick det över sen då? Nej, men sen så var det då jag åkte till Schweiz och pluggade ett år. Och så började de prata med att man inte skulle ha sex för äktenskapet. Och insåg jag, men det här... Nej, det här är inte för mig. Det här är ingen som har sagt någonting om. Fan, hade kunnat skriva på det här. Och då... Nej, jag tror mer att det var väldigt fina år, men jag tror att i Jönköping så var det väldigt Huskvarna. Det finns många kyrkor, många ungdomsaktiviteter som kyrkan ordnar, så det fanns någonstans att gå. Plus att man söker ganska mycket i tonåren. För mig så blev det inte att jag blev punkare kanske, eller rockare. Jag blev kristen då. Ja, kristen. Jag ville ha lite svar på livets frågor. Och så fick man. Skriker de efter dig på gatorna där? Miss Hawaiian Tropic! Ja, det gör de. Det kommer alltid att vara det. Det kommer aldrig vara något annat. Gud vad roligt. Det är också många som undrar över denna videon som vi har tittat på här under morgonen. Det är väldigt många som har minnen till den George Michael-videon. Och de fick träffa George Michael och hur det var. Och... Ja. Kan du prata lite om den då? Jo, alltså den här videon gjordes... George Michael var mitt uppe i någon stämning med sitt skivbolag. Så han fick inte släppa några skivor. Om det var med son eller någonting. Dålig stämning. Ja, för honom var det lite jobbigt. För han kunde inte då producera några låtar. Men den här låten släpptes på en... skiva som var Red Hot and Dance, där man pengarna gick till välgörenhet för att bekämpa AIDS. Så alla vi jobbade gratis, som man gjorde här, det var ett bra syfte. Och då var det Thierry Mugler som är designen som har gjort de här fantastiska reaktionerna som man ser på catwalken. Ja, det är Thierry Mugler. Och han, det var jag var väldigt mycket modell på hans visningar. Jag jobbade mycket med honom. Plus att då George tyckte att han hade fantastiska kläder, tror jag. Och så började de samarbeta. Så de var där. Båda, jag gillar båda. George Michael, han var underbar. Ni träffades och pratades vid. Ja, och visst. Hur var stämningen på den här inspelningen? Det var bra de första två dagarna. Okej. Sen, så... Nu var det inga modeller. Nej. Slå ner blicken, skräckan, till George. Alla modeller var väldigt bra kompisar. Och det var inte vårt fel. Vad som hände var att... Thierry Mugler skulle regissera videon och George Michael tyckte väl inte att det riktigt blev som han. Det gick lite för långsamt och det bidde inte, så det blev lite bråk mellan dem två. Oj då. Vilket slutade ganska jobbigt att Thierry Mugler sa jag tar mina kläder och åker ifrån. Så det var en lite dålig stämning och framförallt så var det trist att det skulle bli sån catfight, om man kallar för det, när man håller på att göra någonting för välgörenhet. Då får man ju svälja lite stolthet och faktiskt se till att det blir... Men det blev ju ändå en video. Det blev en video, men det var ganska... Jag minns att det var ganska tuffa 4 dagar, de 2 sista. Det var lite men du fick stämning. Inte behålla den här, vad heter det, backspegelklänningen? Motorcykeln? Dressen. Nej, men du hade ju en dress på dig där med backspeglar. Ja, det är en motorcykel. Är det en hel motorcykel? Nej, men det är ju en klänning. Nej, men jag fattar att du ska fatta att det ser ut så. Jo, precis. Men jag kan väl ändå, nu vet du vilka jag menar när jag säger så. Ja. Den fick du inte behålla. Skäll på Emma, det var hon som ställde sig oförstående. Ja, jag vet, men jag vill inte skälla på Emma så att det blir så att jag skäller på dig. Exakt, som vanligt. Herregud. Tack David, jag uppskattar det. Jättegulligt. Säger du något dumt så kommer jag bli arg på Anna. Så är det. Vad skönt det här är. Jag accepterar också den. Jag fick inte behålla den. Men vet du, jag fick inte behålla den. Men är du kompis med Linda Evangelista och liksom Naomi och allihopa? Liksom, idag? Nej, men då. Ja. Liksom, var du ute och festade ihop? Ja, men grejen är att man sågs inte så ofta. För alla, man jobbar ganska ensamt som modell. Man reser runt och så sågs man under visningarna. När det var modevisning. För då var ju alla modeller i samma stad. Och då gjorde man först Milano i en vecka. Sen åkte man till Paris och så gjorde man Paris en vecka. Och sen åkte man till New York. Och det var 3 veckor efter varann. Och då sågs man. Men om man då jobbade väldigt mycket så var det faktiskt på plats klockan 7.
och sen så var man klar kanske 12. Så det var ganska trött. Alltså 7 på morgonen? Yes. Till första visningen kanske är 10 på morgonen. Men någon gång gick ni ut allihopa och tog, drack drinka. Hur, liksom, vilket jädra gäng. Folk måste ju bara... Bandouche hette stället tror jag i Paris. Hette det? Bandouche. Vad kan man ett badhus? Det skulle jag nästan kunna gissa. men det som jag undrade över nyss ska jag försöka komma ihåg nu och säga det snart. Du menar motorcykel? Jag är tillbaka i motorcykel. Nej, jag är inte, det är inte där. Det var någonting. Jo, så här. Eftersom det känns som det, i alla fall nu, det är ju väldigt mycket modellprogram på tv. Mm. Och väldigt hård konkurrens. Mm. Alla vill bli modeller. Eller alla vill bli, ni fattar vad jag menar. Och då undrar jag så här, var det mycket sånt kivandes under, hade du någon arch enemy? Ja, bra. Ja, din Moriarty. Som du var liksom, för det var ju trevligt att träffas på alla de här catwalks tillställningarna. Men var det någon som du bara nej, nu är hon där hemma. Nej, men alltså jag tror det är som i vilket jobb som helst, man hittar sina kompisar som man hänger med, så att då hade jag Patricia Hartman, hette en kompis till mig, och Claudia Mason. Det var mina två bästa kompisar, och då blev det så att då satte man sig tillsammans och så umgicks man med dem och så kanske man gick ut åt efteråt. Men det är inte så att man blev. Men det var inga så här... Harman. Patricia Hartman. Hartman. Men har ni, är ni fortfarande kompis här idag? Har ni liksom hållit ihop så genom Facebook livet? Är fantastiskt. Ah, ja, ah. Jag är jätteglad över det. För jag har båda de här två Facebook-kompisar. Och sen, men sen så är det så jag flyttade hem. Jag har inte så mycket kontakt med... Jag umgicks inte så mycket med Linda då heller. Nej. Så att det är väldigt, väldigt konstigt om jag skulle ta Linda idag. Men jag har... Mina kompisar som jag verkligen har kvar, det är nog mina bokare. De här som satt på modellagentur i Paris. Mm. För det blev ju ens, de var ju alltid där. Så när man väl kom hem från resor så var det de man träffade. Ja, okay. Och de är jag fortfarande väldigt nära kompis med. Mm. Hände någon gång att du liksom föll in i det här i divalaterna så bara så här, jag går inte upp för mindre än 50 000. Nej. Var det någon som sa det? Var Linda. Det var Linda, va? Nej. 50 000? 70 000 menar Hanna. Det går inte upp med 70 000, menar hon. Då är jag med. Ja, då är du med. Är nej. Och jag tror när hon sa det, jag går aldrig ur sängen för under 10 000 dollar. Det är så här klassiskt citat från henne. Mm. Ja. Jag tror hon skämtade. Men det togs inte riktigt. Nej, det gjorde inte det. Men grejen är att det gjorde hon i och för sig säkert inte. Nej. Så det var ingen hittepå. Nej. Men hon var ju då en supermodell. Ja, då kunde man ju säga sådär. En annan fråga är, hur, det här är ju en anonym avsändare. Hur landade du Hans Wiklund egentligen? Hur landade du? Ja, det är en rolig formulering. Ja, det var väldigt... Ja. Hur landade du Hans Wiklund egentligen? Egentligen? Ja, inte den officiella historien. Vad är den officiella historien? Nej, jag vet inte, det står egentligen. Hur landade... Alltså typ så här, wow, du borde ju... Alltså ingenting mot Hans Wiklund, det är inte så alls. För att han har ju tränat mycket mer än mig. Sluta gräva, det ser man ju. Sluta. Ja, nu ska jag inte gräva mer. Oh. Det här är Don't Kill the Messenger som jag sagt tidigare. Hur landade du Hans Wiklund egentligen? Hur jag blivit ihop med Hans? Han ljög för mig. Ja, okej. Okay. Det är ganska bra. Ja, det är bra. Vad ljög han om? Att han skulle intervjua mig för min Taxi 2. Men så fick han mitt telefonnummer. Så ville han inte alls intervjua. Vad ville han? Gick du till det här duschstället då, eller? När han ringde. Nej, vill han och så, boka dig? Jag kan väl säga så här, vi sågs och jag kände Hans sen tidigare faktiskt. Vi var bekanta sen genom... kompis många, ja, så vi, det var inte helt nytt. Nej. Och så stod vi och pratade på någon premiär om Taxifilmen nummer 2 som hade kommit ut, och då höll han på att jobba med Nils Petter. Och så sa han, men kanske skulle jag göra en intervju. Ja, det här, tar mitt nummer. Och jag var ganska snabb att ge mitt nummer. Ja, så okej, det var så att jag... Du lämnar inte ut det till alla. Nej, absolut inte. Nej. Och så fick han det, och så ringde han. Och så sa han, jag ringer inte alls för att boka intervju, kan vi inte utkäka lunch? Och du bara... Så gick det till. Du direkt kände du, ja fan. Ja, tyckte jag. Jag var singel. Nu var det dags. Gå vidare. Hur länge har ni varit ihop? 13 år. Oj. Länge har gifta då? Oj, 13 år. Tyst det blev. Ja, alla bara, oj. Nej, men det är 10. Vi får hålla kvar det en liten stund. Ja, du tar ett viktigt möte att passa, för tiden går så snabbt när man har roligt.
Arcade Fire med Afterlife släpper in Isabel och Petra Nyheter här. Hallå Isabel. Hallå. Vad har du på gång? Jo, jag ska berätta om att 3 Greenpeace-aktivister är släppta. Och så kommer ni få ha liksamlarnas svåra jobb i Filippinerna. Och om man vill rädda klimatet, ja, då ska man skippa osten. Men först om att Säpo vill veta vem du ringt. Ja, Säpo, polisen och andra brottsbekämpande myndigheter vill veta vem du ringt, vem du smsat och var du var när du ringde ett visst samtal. Ja, vi har under morgonen berättat om ett system som polisen vill jobba med och som kommer kunna hämta alla de här uppgifterna direkt från Sveriges data- och telefontrafik. Och det här är något som upprör Mark Klamberg som är doktor i folkrätt. Alltså jag oroar mig mindre för att polisen ska bryta mot lagen, utan jag oroar mig mer för att lagen tillåter så mycket så att det som rent formellt enligt laget är tillåtet, det kanske enligt någon allmän uppfattning om vad som är rimligt inte är rimligt helt enkelt. Det är fortfarande oklart hur många som dött efter tyfonen i Filippinerna. Regeringen säger 4 000, men antalet väntas stiga eftersom många fortfarande saknas. Vår korre har träffat några av dem som har det svåra jobbet att samla in alla döda. Orange lastbilar som stannar för att lyfta ombord döda kroppar är en vanlig syn i Tacloban. Det är stadens brandmän som har det svåra uppdraget att ta hand om liken från tyfonen. Today 16 bodies, but there are still many out there. Säger brandmannen Marco Luna. De har inget val. Jobbet måste göras av någon. It's our job. That's what we do. Kropparna har nu legat i tropisk hetta i runt 11 dygn. Luna berättar att han tvättar sig med olika sorters tvål när han kommer hem. Ändå sitter lukten i 2 dagar. We have to wash 4 to 5 kinds of soap. Nils Horner, Tacloban. Och om en timme så kan du chatta med våra korrespondenter i Filippinerna på Sveriges Radios sajt. 3 ryska Greenpeace-aktivister har släppts mot borgen. Det är alltså 3 av de 30 aktivister som greps efter en aktion på en oljerigg i Arktis. Men inga utlänningar har släppts ännu. Så om hur det går för Sverige i VM-kvalet ikväll. 3-0. Ja, idag fixar de det. Okej, hur många baljer sätter Zlatan? Han gör 2 av dem. 2-1, tror jag. Vem gör målen? Zlatan och Larsson. 2-0. Sverige håller nollan ikväll. Ja, så sa några fotbollsfans till Radio Stockholm idag. Mer inför fotbollsmatchen mellan Sverige och Portugal ikväll hittar du på Radiosportens sajt. Och hör såklart i P3 Nyheter under dagen. För att rädda miljön borde vi äta mindre ost. Det tycker Livsmedelsverket som kommer skriva in det i verkets tips om miljösmarta matval. Bakgrunden är att ostkonsumtionen i Sverige har mer än fördubblats de senaste 40 åren. Och en ny rapport från Institutet för livsmedel och bioteknik visar att ostproduktionen orsakar höga utsläpp av växthusgaser. Det sa Bengt Hansel. Är du en av dem som använder ordet selfie? Ja, då är du inte ensam. Så många använder det ordet att det nu utses till årets ord i Oxford Dictionaries. Det var ett internetforum i Australien 2002 som selfie dök upp för första gången. Det senaste året har användningen av ordet exploderat. Idag blir det mulet och lite regn i Götaland och Svealand. I Norrland försvinner molnen och regnet österut, så där blir ganska klart väder under dagen. Men i fjällen tätnar molnen och där blir det snö. I söder blir det från 0 till 8 plusgrader, i norr ner till minus 10. Innan ni får njuta av sista timmen med morgonpasset så vill jag tipsa om Hänt på krogen. Gå in på vår sajt och läs mer och skriv om vad du varit med om under just hashtaggen Hänt på krogen. Morgonpasset i P3.